Jag som ledare är till 100% utlämnad till musikernas skicklighet, förståelse och deras kompetens. Till 100%. Utan dem så blir det ingen bra konsert. Men det som vi så lätt glömmer är att mest av allt så är jag utlämnad till deras vilja. Det är musikerna som gör valet. Om musikerna inte väljer att ge hjärnet på konserten så blir det ingen succé. Om musikerna inte väljer att öppna sin själ och bara vräka ut allt vad de har i inspiration och energi ut över publiken så blir det inga stående ovationer. Så musikerna och musikernas glöd är min absolut viktigaste resurs. Och det skulle jag vilja hävda att så är det faktiskt i allt ledarskap. Inte bara inom dirigeringen. Det är medarbetarnas glöd som är ledarens absolut viktigaste resurs. Och det måste man ha en enorm respekt för.